Vi är Klara Källström. Och Thobias Fäldt. Och vi har arbetat tillsammans sedan 2005. Vi är konstnärer baserade i fotografi. Det som förenade vårt intresse från allra första början var vilka förväntningar vi har på fotografiet. Det handlar om hur vår blick formas av våra föreställningar och i förlängningen hur allas vår blick påverkar vårt kollektiva medvetande. Varför ser vi på saker på det sätt vi gör? Vi tänker på det som ett ömsesidigt begär. Vi vill ha något av bilden. Den vill ha något av oss. Vi reagerar på tiden vi befinner oss i. Eller tid som passerat. Det kan vara en samtida händelse eller ett historiskt ögonblick. Vi talar ofta om vilka narrativ som dominerar det offentliga samtalet just nu. Där kommer ofta medialt uppmärksammade händelser in. Därför att media har en förmåga att skapa hierarkier kring vad vi ska tala om. Där tänker vi att det som det inte talas om är minst lika närvarande. I ett brus av positioneringar försöker vi skicka in något annat i samtalet än det mest uppenbara. Här brukar vi säga att det finns ett glapp mellan det vi ser och det vi vet. Och det är det glappet som vi vill verka. Rent konkret kan det handla om att ta bilder på en strejk, på ett tempel, att ta turistbilder med allt vad det innebär, att ta bilder på sånt som människor fotograferar allra mest. Men vi utgår också från bilder som redan finns och som vi själva inte har tagit. Vi samlar på saker, tidningar och prylar som bär på någon slags trigger. För att foga ihop det gör vi det väldigt enkelt för oss och printar ut bilder på Snabblab, sätter dem på ett A4-papper och skriver någonting kort in till bilden. En liten bildtext, ofta innehållandes en plats och ett datum. Sen väntar vi ett tag och så kommer ofta riktningen. Det som initialt var en känsla visar efterhand vad som är den egentliga angelägenheten. Det är inte alltid så att vi exakt vet var saker ska någonstans i stunden. Det vi visar här på Hasselblad Center är så som arbetena ser ut från början. Den första fasen. Det är dels en massa A4-or i en utställningshall, men det är också en rörelse mellan bilden och texten. Det sker på flera plan samtidigt. I utställningen blir det här mikro-makroperspektivet tydligt. Rörelsen pendlar delvis mellan den lilla 10-15-kopian och den maskinskrivna bildtexten. Men samtidigt möter A4-orna i rummet varandra och nya kopplingar uppstår. Vi jobbar researchbaserat och med det menar vi att den initiala idén utvecklar sig till ett fördjupande kunskapssökande. Det brukar utveckla sig till att vi involverar fler personer. Vi samarbetar allt som oftast med en av våra närmsta vänner, Johannes Wahlström, vars blick vi delar och där Johannes har en särskild förmåga att bryta ner en berättelse till dess beståndsdelar för att sedan foga samman dem på ett helt andra sätt. Vi delar samma strävan, att vilja se något i en annan dager. Johannes är en skicklig hantverkare när det kommer till research och en författare som alltid vill tillägga något annat till samtalet. Ett arbete som följt oss sedan 2010 är Wikiland. Det är representativt för vårt sätt att arbeta genom att det inte finns något slut på berättelsen utan att det är med oss hela tiden. Som exempel så är det här arbetet tydligt i fråga om vad tungt medierade händelser gör med våra förväntningar på det vi tittar på. I det här fallet hade vi bilder från Norfolk där Julian Assange, grundaren av Wikileaks, satt i husarrest fram till 2012 för han tog sin tillflykt till Ecuadors ambassad i London. Det vi gjorde var ett slags lackmustest med vårt fotografiska material. Men det innehöll inga bilder på Julian, utan bara fotografier på miljön han vistades i. Sådana som på en bild som fungerar som ett bevis på att han var där. När vi berättade att vi hade bilder därifrån så ville samtliga av dem vi pratade med, etablerade internationella publicister, använda materialet osett. När bilden som folk ville se, alltså nära porträtt på Julian i husarrestmiljö, inte fanns, uppstod en besvikelse som i sin tur sa något om vårt bildbegär och vilka förväntningar som ska införlivas. På grund av att vi är vana vid att få en viss typ av bild från särskilda situationer bekräftad. Wikiland-projektet fortsätter sedan i den riktningen.
Men så gjorde även historien kring Julian. I den senaste delen är det bara porträtt på honom. Bilderna är tagna på midsommarafton 2017, kort efter att förundersökningen om misstänkt våldtäkt lades ner. I fotografi kan man tillämpa en regel som kallas Sunny 16 Rule. Den går ut på att man utan en ljusmätare kan få en korrekt exponerad bild om dagsljuset är fullgott. På Ecuadors ambassad fanns däremot knappt något dagsljus. Porträtten på honom blev därför helt svarta. Fotografiet som materialitet blev ett sätt att berätta om de inhumana levnadsförhållandena i det rum Julian satt i under 7 års tid före han spärrades in på högsäkerhetsfängelset Belmarsh, där han fortfarande befinner sig. Utställningen kretsar kring ett råmaterial från 15 arbeten vi gjort under en 10-årsperiod, åren 2011-2021, och böckerna från de arbetena. Vi visar dem nu i det här formatet för första gången. Vi har som vana att skapa medlem för det vi producerar. Så arbetar vi i vårt galleriprojekt FG2 här i Göteborg. Och så har vi alltid gjort när vi producerar våra böcker på vårt förlag, BBB Books. Det handlar om att uppfinna sätt att göra saker på. Boken som tillhör den här utställningen avkräver visst handarbete från oss, och det har vi flyttat in i utställningsrummet. Den består av faksimiler i urval från varje arbete och dokumentationer av borden som också står i utställningen. På borden finns, förutom böckerna, även en del av det referensmaterial som varje arbete består av. Från varje arbete projicerar vi något på väggen, något särskilt vi vill förstärka. Det känns spännande att visa arbetena på det här sättet, i det här intuitiva stadiet. För oss är det enkelheten och det direkta som vi vill lyfta fram, och alla kopplingar som kan göras mellan arbetena. Vi har även många år av bokproduktion bakom oss. Och att göra böcker är ett annat tillvägagångssätt för att ta hand om ett arbete. Nu visar vi projekten i embryoform, före de har blivit böcker eller något annat. Avslutningsvis måste vi nämna bokryggen. När man sätter samman boken växer det vi egentligen heter fram, Källström-Sträckfält.